kan också säga att jag är ensam hemma nu, så jag slipper höra min familj, som ni ofta gör i mina videor. Hur mycket jag än stänger min dörr, även om jag stänger så mycket jag kan stänga. Alltså verkligen enormt mycket dörrstängd. Tänk dig att du har en stängd dörr och stänger den. Då jävlar stänger du dörren mycket. Men så mycket kan jag inte stänga min dörr, för jag har bara en dörr som kan vara öppen eller stängd. Eller så på glänt. Så, varför gör jag inte så? Och jag har ju börjat gymnasiet nu, som vissa av er som vill om att göra 98 kanske har räknat ut. Eller om jag har sagt det, jag tror till och med jag har sagt det i någon video. Och jag har fått en ny klasskompis. Som, när han fick reda på att jag höll på med YouTube och hade 500 prenumeranter, så frågar han både mig och sig själv, vem fan vill prenumerera på mig? Det är ganska sant. Vem fan vill prenumerera på mig? Jag antar att det är ni fan som vill prenumerera på mig, men vad gör jag som inte andra YouTubers gör som mycket bättre? För jag hittar ingenting. Det finns många YouTubers som man kan prenumerera på som gör dubbelt så mycket bra arbete som jag. Eller, va? Alltså dubbelt så ofta gör de arbete och dubbelt så bra. Så det är jättenice att folk vill prenumerera på mig trots att jag delvis är så lat med att lägga upp videor och delvis inte har något vettigt i videorna. Jag ska inte klaga, bara tacka. Oj, skruv snett. Super Mario är den första icke-svensktalande vi har inne på det kan på otroligt lång tid. Det var långt innan vi kan i videosnabbt. Nästan fullt. Och här är det tomt. Lite. Vi kan
inte så som jag nu är fullständigt. Det är jättebra. Kolla, jag börjar bli bra på detta nu. Det är nog långt ner vi har kommit helt plötsligt. Animationen. Och där gör en katt. Jag tänkte faktiskt på henne just nu, men... Det är nice. Och där har vi en till. Kolla, det blir moln av dem nu. Det har inte blivit förut. Här har vi de här outbildade som jag som aldrig har kört snapshots. Som inte vet sånt här. Eller... Det kanske inte ens folk som kör snapshot vet. Folk som kör snapshot survival vet nog om det, men inte jag. En jävla grotta vi lär in nu då. Så börjar det bli mörkt också. I så fall är det typ ganska bra. Det är exakt det jag vill ha den. Tror jag. Så nu ska jag bara sätta igen alla hål. Jag vet inte om jag sätter på igen hålen som går neråt ännu. För jag är osäker på om jag ska expandera den ännu. Men nog jag är säker på att jag vill sätta ut facklor innan creepen kommer att explodera allt jag har. Så. Glömde att jag hade insta-kill här. Med alla krafter. Bredvik är den enda staden på servern som har två stycken quadikens. Det vill säga fyra beacons på, som baseras på samma järnpyramid. Kommer den till igen nu? Okej, nu ska vi se parkourmässan. Kolla! MLG kallas det. Så, vi är på Y58. Så den är på 78 när vi kommer upp, så är det jävligt bra. Det är den, den är över 78, den är alldeles för mycket. Åh, fan! Okej, det var typ 5 block för mycket, men det är jättebra.
kan vi tuppa igenom allt detta utan att bekymra oss. Och det var i princip det jag kan visa, för resten av detta bygget kommer bli ganska mycket bara sitta och kolla på YouTube hur jag ska bygga och sen bygga av det. Så jag kommer förmodligen tillbaka när jag har byggt klart grejen för att visa er. Men tills dess får ni ha det så bra.